Oh, hejsan på er, pojkar och flickor, kärringar och gubbar. Jan-Erik Kajser, även kallad årskort Gud SC, nu tåget då. Gör inte det för ögonblicket, nej, jag sitter hemma i min lägenhet här på Nynäsvägen 84 i Haninge. Jag kan inte göra så mycket just nu. Nej, jag väntar som väldigt många andra i min åldersgrupp på att få en vaccinationsspruta så att jag kan vara lite mer socialt aktiv. Ja, jag har inte suttit här hela dagen. Jag har faktiskt varit ute och borde två svängar idag. Jag måste säga att idag är väl inte riktigt vädrets makter så här med oss. Det har varit ganska bedrövligt väder idag. Jag snöat och det har regnat. Lite sådär. Varje gång man går ut tänker man, men annars är det ju skönt att komma ut då. Dessutom är det ännu skönare att komma hem när det var sådär värre. Så att jag bara klär på sig ordentligt och ger sig iväg ut. Tog en promenad, ja, liksom med hunden på dagen på förmiddagen. Och sedan så var vi nere på Portsjöt. Det är den vanliga svängen vi kan ta och passa på att handla. Fyller på ryggsäcken, massa tunga grejer. Och så släpar jag upp för backen då. Det blev min, jag vet inte, min gymträning. Jag tror att den, det bränner några kalorier och det, det gör i alla fall att man håller ryggmusklerna någorlunda i trim och benmusklerna så också. Här då. Så det är lite grann, ja, så här himla spännande är det väl inte. Men vi kvittar tiden nu, vet du. Jag sitter här hemma och gosar och redigerar film. Det har ni sett resultatet av och mer om det ska vi väl återkomma till snart. Jag har massa kommentarer, tackar för det, alltid lika roligt. Heter den Jan-Erik Kajser då och har varit ute och åkt med årskort guld, SS årskort guld i drygt 10 år ungefärligen. Filmat och bloggat och sånt. Sen så just nu så är jag lite grann på hemmabasen så jag inte får lov att ut och röra mig med folk. Jag ska inte göra annat än nödvändiga resor. Man får, och då får man liksom inte ut och bara åka för att tycka att det är roligt. Det har jag gjort i 10 år. Jag är ganska nöjd med det i och för sig. Va? Men nu är det skojigt att kunna komma ut igen så snart som möjligt. Så bara jag får en spruta i armen eller två så ja, då kanske man kan börja röra på sig lite mer och filma och så. Ha trevligt. Men till dess stannar jag hemma. Jag tar promenader och jag spelar krocket när det är säsong för detta, vilket det inte är just nu. Det är alltid kul om ni gillar min film. Det är kul om ni prenumererar. Vi är snart uppe i 3000 prenumeranter. Det tycker jag är ganska imponerande. Va? Och så får ni gärna skriva in kommentarer och sånt där. Är kommentarerna relevanta för det vi håller på med här så ja, då kommer de ju med i nästföljande eller följande, efterföljande program. Va? Ja, så är det. Ja, vill ni inte ha med någonting så skriva det. Det här ska inte med i nästa program. Men om ni vill så får ni gärna skriva kommentarer. Ni får gärna skicka in filmer. Tack för jag fick film häromdagen från Peter Lundin. Tackar för den. Kommer tillbaka till den också. Och jag har fått massa filmer från Martin Jarenheim och från Max Aschenbrenner och massa andra också. Vad heter han? Jonathan Lindström. Det finns många som skickar film. Tack allihopa som skickar och ni är jättevälkomna att skicka fler filmer. Jag snor snabbt ihop vad heter det, och klipper ihop dem om inte ni redan har gjort det själva. Då. Bara mina tips är, panorera inte utan så, ta en bild där. Gärna minst fem och gärna 10 sekunder varje gång. För det blir lite gammal, jag klipper bort det ändan också. Och så håll kameran stilla om ni kan, va? Panorera så inte då. Därför om ni håller kameran stilla och tänk på det att jag måste när jag stabiliserar sedan, för det förmodligen att ni inte har stativ, då går det åt en del av bilden så att det kommer att zooma lite grann digitalt. Ja, allt vad ni gör är lika välkommen. Nu har vi pratat om detta, det var lite grann sådär administrativa saker, va? Och har ni frågor och synpunkter hur vi ska göra materialet, hur vi ska skicka det så är det bara att höra av sig till mig så fixar vi det. Va? Och så är det. Och det är e-postadressen har ni där. Ja, så är det. Jo, då ska vi se, ska vi börja med att prata filmer. Då har jag 3 filmer som jag har utav arten, var är jag någonstans? Eller var är det filmat någonstans? Eller var har Johansson filmat någonstans? Eller så. 3 frågefilmer finns det i alla fall som jag inte gett svar på än. Jag börjar med en som jag faktiskt glömde, va? Den är lite gammal då. Det är det här gröna tåget som kommer med tankvagnarna då. Frågan är då vilken station det är och vad det är för tåg. Och stationen är naturligtvis Gävle. Det är många som känner igen. Och många visste också att det var bränsletåget som kom då. Det är tåget som går mellan någon hamn, oljehamnen i Gävle och Arlanda flygplats då. Eller inte Arlanda flygplats egentligen, utan det ligger väl på, det ligger på mellan Arlanda och Upplands Väsby ungefär, i Rotebro, tror jag. Där finns en oljeterminal. Där tömmer de ut, ja. Och sen går det i ledningar upp till flygplatsen sen. Vad det tåget då? Med de gröna vagnarna, det har jag filmat många gånger. Det går fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och fyller på flygfotogen, tror jag, till flygplanen då.
Nu går det inte så många svängar just nu. Varför inte så många som flyr? Vad var sista det? Jag tycker det var en trevlig film då. Alltså, i det här sekvensen så är tåget på väg tillbaka för att hämta mera bränsle. Ja, i Gävle. Ja. Så är det med det. Nästa då är ett X2000-tåg som passerar förbi Snörök. Fin bild tycker jag då, va? Och det är ett filmat som ser min andra hemstad, Katrineholm. Det blir många bilder, men det är också ett trevligt ställe att filma. Jag har kommit tåget snabbt förbi ibland och åker i kurvan och svänger söderut emot Norrköping. Och så. Det är bra filmställe, va? Så det kommer mycket bilder. Va? Och i anslutning till det så har då Mikael Jensen, det är min korrespondent i Danmark då. Det är han då som är uppvuxen i Sverige och pratar alldeles utmärkt svenska. Och även faktiskt är ganska duktig på danska. Han bor ju i Danmark då, och han är tågintresserad. Han säger så här, Snöröksfilmen kan vara från sydsidan utav favoritstationen i Katrineholm. Jag vet inte om det var han menar att det är hans favoritstation eller min. Och det är ett genomgående tåg mot Malmö C och kanske också Köpenhamn, så var det. Tycker vi känner igen den kalla perrongen, McDonalds, husen i bakgrunden och en buss från Sörmlandsfabriken. Här har jag väntat många gånger. Ja, det har varit här. Vänliga hälsningar från ett snöfritt i Danmark. Ja, finns det snö i Danmark? Ja, det kanske gör. Jag bor på ön Tåsinge, söder om Fyn. Så han bor inte på vare sig själva eller Fyn, han bor på ön Tåsinge, som är söder om Fyn. Ja, det vet ni väl. Ni har väl alla varit i Tåsinge? Nej, det har ni inte. Det har inte jag heller. Men det har Mikael Jensen, han bor där. Ja, så är det. Sen har vi en film till då, den tidiga filmen då. Det var ett X42 då som kom då. Och jag tror att jag nämnde att det var ett X2000-tåg. Nej, det var ett IC-tåg också. Men det har inte blivit i den här filmen. Det här är frågefilmen. Hela filmen ifrån den här stationen. Som naturligtvis var Västerås, ja. Just det. Där finns också med ett SJ-regional, tror jag. Jag tror att det är ett SJ-regional. Och som sagt, det filmat då i Västra Arås, tror jag det heter. Så. Ja. Västerås. Västra Arås, är det. Ja, just det. Där har jag bott många år. Jobbade på ASEA och på, sedan blev det väl ABNB, ABBB, så var det. Där har jag jobbat. På Finnslätten, ni som kan känna Västerås, bodde i Barkarö, inte Barkarö utan Barkarö, som ligger sydväst om centrum då. Det är en flygplats, lite Johanneslund tror jag, Johannesberg, Johanneslund, ja sånt där. Ja. Var det här med saken jag? Inte ett dugg. Men Västerås var bilderna ifrån då, va? Och där har jag då filmat mycket. Det är trevligt stad. Jag trivs bra där faktiskt. Cyklade mycket på den tiden. Det är en sån här cykelstad. Och då säger du här, jag har fått ifrån Lars Elmin då, va? Lite kryptiskt. Jag läser upp det här så. Västerås ser lite varmare ut än när jag skulle dit en höstdag. Jaha. Satt och gotade mig i solen cirka 15 grader med en öl på Lunds central. I väntan på X2000. Och tyckte nästan det blev varmt i sommarjackan. Ankom till Västerås och noterade att folk hade tagit fram vinterjackorna när jag steg av tåget. Det var knappast minusgrader där. Man kanske skulle kolla väder på resmålet. Ja, så är det. Det här är inte just den här perioden. Så han åkte ifrån Lund och där var det varmt och gosigt. Och så kom han till Västerås och där var det kallt. Så är det. Man måste kolla vart man åker och var det ser ut dit man kommer då. Så är det. Och det lärde han sig det. Jag brukar säga att man ska alltid med sig några lite varma kläder. Så behöver man inte ha någon på sig. Mm. Vi har idag laddat upp 10 stycken filmer. Och jag har fått svar på alla filmerna utom en. Jag har fått svar på alla filmer men inte fått något rätt svar på det sista. Men det är det senaste. Ja, sista är det kanske. För idag. Och, men det beror på att den kom upp ganska nyligen faktiskt. Jag har varit ute och promenerat på ner till Port 73. Och kommit hem och jag har fräschat upp det, ni ser det kanske. Ja, det är så att man kommer hem och typ det regn och rusk och sådär. Så gäller det liksom att värma upp så att man får igång livsandarna. Ja, så är det. Mm, okej. Den första filmen då, den var uppe på, det tror jag inte framgått så mycket att det var på berg. Men det är på berg. Och det var ett friluftsområde. Det var lite korvgrillning och lite annat. Det var mysigt. Väldigt, väldigt mysigt då. Och den filmen har jag fått många rätta svar på då. Men det får du få gissa. Jag har ytterligare fram till imorgon att gissa på den då. Så finns det en hel film också. Den är inte uppladdad än. Men den kommer med mycket mer bilder kring detta. Väldigt trevligt ställe. Har varit där ofta. Eller jag är inte ofta. Men många gånger vill gärna komma dit igen. Och det var filmat. En fantastisk fin dag när jag var där då. Det finns andra filmer från där. Jag har varit där på vintern också. Så, ja.
Då var det inte lika gosigt, om man uttrycker sig så. Men det är så med alla platser. Den får ni gissa på då. Jag är uppe på berget, ja, och så är det var berget, ja. Andra filmen är också under samma begrepp då, gosiga filmer. Och den är tagen här, inte så här långt, det är tagen i Stockholmstrakten, så det är ingen hemlighet. Och där är en sjö, jag pratade om att det finns, man kan bada där, jag skulle bada där. Och så var det alger och så var det hus på andra sidan sjön. Vilket alltid, ofta brukar vara hus på andra sidan sjön. Ja, det är ju liksom till stereotypen. I alla fall, var någonstans, vad är det för sjö, vad heter platsen då? Ja, eller vad, ja, platser och sjön har samma namn då. Det kan jag gissa på, det kan jag gissa på. Jag har inte fått, jag har fått ett svar då innan jag gick in här i sändning. Vi ska se vad det var för svar här då. Nu tappar jag väl bort den lilla biten här då. Den försvann bort. Det var någon som gissade, tror jag, att det var Gladö och det var Årsta Utö eller något sånt där. Ja, ni ser texten där. Men det var inte någon då. Nej, men det är lite knepigt. Men, och det är ju mest för dem som kan Stockholm då, sett liksom bara på platsen eller känner igen någonting därifrån. Ja, så. Lycka till med. Men det var en fin dag, jättefin film också. Tjusig musik på slutet, va? Ja, så. Det är också en del av en större film. Jag ska göra lite mer utav den sen. Får ni se hela filmen sen. Men då vet vi redan svaret. Mm. Så var det med det. Sen då dök det upp någonting som jag tyckte var lite... Det var en så kallad pizzaresor. Det var filmen här från Karlstad då. Och då var det någon som kommenterade ett utav tågen. Nämligen Y-ettarna kallade det för en pizzaresor. Och jag visste inte riktigt vad jag menade, för det var ju massa tåg där, vilket var pizzaresor. Men det är Y-ettan då, som Johan Gustafsson kallar för pizzaresor. Ska ju gammal pizzaresor sakna den. För mig då är pizzaresor egentligen en Mercedes, svart Mercedes då. Som förekommer ofta i Brandbergen och i Jord och så. Ja. Eller nej, det vet jag inte. Men det är ett uttryck som jag hörde andra ha om just... svarta Mercedes-bilar. Men okej, det här är en och kanske också pizza. Jag har faktiskt åkt i ätandes en pizza. Jag tror jag sagt det om tidigare tillfälle. Då åkte jag på Inlandsbanan ifrån Mora upp till Östersund, va? Och jag kom snabbt upp dit, var skit väldigt hungrig och gick in på pizzerias livstationen där och beställde en pizza, och han fick det precis klart för att kunna rusa ombord på tåget. Så satt jag på I-ettan och åt pizza, så det var en pizzaresa verkligen. En rejäl äkta pizzaresa var det, så var det. Så var det. Sen då de här skorna då, det var ju så att jag slintade i de här vanliga skorna jag har då. Jag efterlyste några kommentarer och råd och då kring detta. Jag köpte nya skor då med dubbar. Jag hade väl hoppats på eventuellt att de skulle komma idag. Jag hoppas väl att de hinner komma imorgon. För morgon är det ju då dag före helgen, va? Annars ryker det ytterligare en dag. För då blir det onsdag är ju helgen, va? Hoppas att de kommer imorgon då. Idag var det väl gångbart utan att ha dubba. Men det hade varit hjälpt av dubba. Och då säger Bo Pepperot att han skrivit en lång text om detta. Men så jag sammanfattar den som så. Och får Boet så var rätta mig om jag gör fel. Att det gummit där då kan vara lite för hårt då. Och är gummit hårt då, eller för mycket plast i det, så blir det halt. Eller det blir vad heter det, bekant. Och det är först som i däck, va? Men det finns ju däck då som ja, så här, vinterdäck utan dubbar. Och då vill vi ha lite mjukare gummi då. Och det är det jag borde ha egentligen då. Alltså inte vinterdäck, men alltså sulor med lite mjukare gummi som biter även när det är lite småhalt. Det är lite för plast, mycket plast i det. Men jag hoppas då att det duger då. Och sen så säger då Peter Lundin då, när han hjälper mig då, så att varning för, du kommer Harriet här, va? Jag spelar in film här, va? Men, och det är välkommen ändå. Vill du vara med i filmen, Harriet? Nej. Nej, hon vill inte. Jag har en liten bit kvar, du får vara med om du vill. Nej, det vill du inte. Nej. Hon varnar då för att de här med dubbar då, skorna kan vara hala på korkmattan. Nu har jag ingen korkmatta. Men på klinkers också. Och jag tror det. Det är lite grann både positivt och negativt med dubbelskor. Men jag tänker så här, är det riktigt tal, vi har kunnat ut och gå utan att vara rädda att ramla. Och det är inte roligt att ramla i min ålder. Det är inte roligt att ramla i någon ålder förresten, skulle jag påstå. Så är det. Ja, det skulle vara när man är väldigt liten då. Då är det ganska roligt att ramla, för då ramlar man inte så mycket. Ja, men är man bara 45-50 cm hög kan man inte ramla speciellt mycket. Har du tänkt på det? Att små barn kan inte ramla speciellt mycket. Nej. Jag kan liksom inte falla om kurv, för de är ju klart mycket högre än vad de är bredare. Så, ja. Det är vi vuxna då som är lite höga och långa, så gänglar så kan falla sådär, va? Ja, okej. Ja, på just ingenting.
Finns det, jo, det var någon som ställde frågan, jag tror det var Martin Jarnheim, eller någon annan, ja det var nog Martin, så frågade jag skillnaden mellan IC-tåg och SJ Regional. Och jag sa att SJ Regional går ofta kortare sträckor och IC-tåg går längre sträckor och har ofta servering. Och, men SJ har ju då lite grann misshandlat de här olika begreppen då, så det finns tåg utav olika varianter. Det fanns ju en SJ Regional som hade mat, servering, och det finns också IC-tåg som inte har servering. Då säger då Svenska Tågkanalen, det är han som utgjort tågen. Han säger att det är IC-tåg som går till exempel emellan, och det är sen lappen här va, men det är Norrköping, Linköping jag tror jag. Ni kan se, ja det är sönder lappen han visar. Stockholm, Gävle och Ljusdal, Sundsvall. Det är X-40 som går där vid de har menat, tror jag. Och de har inte mat. Nej, det är så. Man kan inte liksom utgå för att allt är så. Vill man veta om det är mat ska man gå in och titta på när man bokar biljetter. Då finns det allting i knivar och gafflar eller kaffekoppar. Kaffekoppar är inte mat. Det måste ni ju förstå. Ja, kaffekoppar är fika. Och mat, det är besticken. Ja, så är det med. Sen då, det här med tunnelbanan. Jo, jag glömde ju en film. Ursäkta mig, Peter. Peter, ursäkta mig. Ja, jag glömde ju din film. Du hade skickat in en film också med en tunnelbana. Och då ställde jag en fråga om vad är det för station? Det var från en tunnelbanestation här i Stockholm. Ja, det måste ju vara Stockholm. Det finns ju bara en tunnelbana i Stockholm. Och vilken station det var. Jag har fått ett antal korrekta svar då. Och jag vill att ni speciellt då titta på den här bilden över stadsplanen som finns där. Som han hade också fångat. Den tycker jag är fin. Det finns någonstans mitt i filmen då. Det är några som upptäckte det. Jag ger inte rätt svar ändå för att det får det imorgon då. Men det är tack för den filmen, Peter. Det var exemplariskt filmad också då. Så det är ju långa sekvenser. Ingen panorering så. Peter, han har lyssnat. Så, tack för det och att det är kul att få dina filmer. Sen då på problemet med tunnelbanor så säger Mikael Wadberg att det här, ja, läser jag högst då. Ja, så det här med tunnelbanan jag i Stockholm för ett antal år sedan och skulle åka rulltrappa. Det var den längsta rulltrappan jag varit med om. Det var fruktansvärt långt ner. Ja, jag kan hålla med om det finns en eller ett par stationer som har väldigt långa rulltrappor. Åka ner är läskigt och åka upp tycker jag nästan ännu läskigare. Va? Och jag vet inte vilken station, om det är Rissne eller Västra Skogen. Jag tror att det är Västra Skogen som har en jättelång rulltrappa. Det kunde jag googlat innan jag gick ut till sändning va. Men ni andra vet vi kanske vilken station det är som har de längsta rulltrapporna. Jag tycker de är läskiga va. Jag tycker även de är läskiga på Stockholm City va. Man är så rädd när man kommer upp och man ska ramla baklänges. För då snubblar. Det är lite läskigt. Det är likadant man åker upp då. Jag tror det var Västra Skogen. Men ni kan återkomma och berätta vad som är längsta rulltrappan. Det vet ni säkert om. Sen då fick jag en information av Carl Sundberg. Jag vet inte vem Carl är, men välkommen Carl. Han säger att handelsterminalen här då, som man då håller på att bygga på, som är 4 år försenad, ska vara klar och börja trafikeras den 1 mars. Den 1 mars, det vill säga om 2 månader knappt. Ingen är glad om du har rätt, men jag tvivlar på att det kommer igång den 1 mars. Jag har hört det sista mars, och det tror jag inte ens på det då, sa jag tidigare. Jag tror knappt på det, va? Men jag tackar för din uppgift, va? För att den låter väldigt positiv. Men jag är inte övertygad om det. Det ser för ofärdigt ut. Och den tack man har just nu, va? Ja, så är det. Vi har mitt uppe i en pandemi, va? Och det innebär då, när det gäller kollektivtrafiken, att från och med den 7, vilket rimligtvis måste vara på fredag, va? Man har valt ändå. Så finns en rekommendation av munskydd i kollektivtrafiken under rusningstid. Och man håller på att snickra ihop lite bestämmelser och regelverk och rutiner kring detta då på Folkhälsomyndigheten. Och det kommer kanske information om det imorgon, om inte annat så kommer det väl information på torsdag. Som är väl första vardagen efter 13 helgen. Och det är en dag innan det börjar träda i kraft då. Men det kommer förmodligen imorgon. Och de olika lokaltrafikbolagen kommer djup information nu va. Och de våndas ju, för de har ju inte alla detaljerna klara för sig. Och de måste försöka skriva det på sånt sätt att det är korrekt också. Och då noterar jag då va, att från den 7 då så rekommenderas munskydd under rusningstid. Det rekommenderas munskydd under rusningstid. Och det gäller under främst rusningstid. Främst rusningstid. Och det är 7-9 och det är 16-18. Men alltså, man säger under rusningstid va. Ja, man säger inte att när det är rusningstid. Utan, ja, det är 7-19 och 16. Och främst mellan 7-19 och 16-18. Det är inte tydligt. Och sen säger man så här då att det här är rekommendationen.
Eftersom det gäller en rekommendation kommer varken Skånetrafiken, det var Skånetrafiken som skrev det. Det gäller ju alla de andra också. Kommer varken Skånetrafiken eller någon annan att avvisa de resenärer som inte bär munskydd ombord under rusningstid. Så det är en rekommendation. Man behöver inte bära munskydd. Men man förväntas bära munskydd när man åker i rusningstrafik. Främst under mellan 7 till 9 och 16 till 18. Så är det. Och det gäller lördag och söndag vet jag inte. Det framgick inte. Men där får väl det goda omdömet avgöra vad som är rätt att göra. Det här kommer bli jättespännande. Det kommer bli spännande. Jag tror att det är många som inte har läst det här med att det är en rekommendation. Och att man inte kan avvisa någon. Så kommer det bli tjafs. Men jag tycker tanken är väl kanske god. Tanken är väl god. Det får vi väl ta till vårt hjärta. I med det pojkar, flickor, kärringar och gubbar. Då vill jag tacka för mig. 21 minuter har det blivit. Och det gäller att avrunda innan det blir alldeles för långt. Det är alltid lika kul att träffa er. Se fram emot de här träffarna. Och vi syns gärna imorgon på ett tisdagsnack. Om ni kan, om ni vill och ni vågar. Och framförallt om ni har lust. Jag är jättelust. Och tills dess. Håll avstånd. Tvätta händerna. Och håll det hemma om ni är sjuka. Och från och med den 7:e bär du munskydd i rusningstrafik i lokaltrafiken. Vi har det bra. Vi ses imorgon. Hej då. Härligt, vill du vara med? Nej. Försent. Nu kan du inte. Hej då.